och varmt välkommen till min kanal. Jag heter Love och jag bor i Skellefteå, men ursprungligen är jag från Burträsk. Jag har haft den här kanalen ganska länge ändå, men jag har haft den tidigare till att ladda upp låtar när jag sjunger. Jag har länge velat hålla på med YouTube, men jag har inte riktigt tagit tummen ur, så att säga. Jag är supertaggad på att göra det här nu, och jag hoppas att det ska bli lika roligt som jag har föreställt mig att det ska bli. Så klicka gärna på subscribe, och så hoppas jag att vi ses inom en snar framtid. Puss! Ha det så bra. Hej då!